1168 I en kommun var 20% av alla ungdomar i ålder 18 25 år arbetslösa. Lösa, vilket motsvarade 360 ungdomar. Så det betyder här att 20% av alla ungdomar som är arbetslösa det är 360 stycken. Så om man svarar på A där nu då. Här, A. Så om man svarar på A där så har vi 20 av alla ungdomar. Alltså 0,20 av alla ungdomar, det vet inte vi, är 360 är arbetslösa. Alltså 360 är arbetslösa. Och i B skulle vi titta på och i Lös ekvationen och besvara frågan hur många ungdomar i åldern 18 till -25, 25 år finns i kommunen. Så vi kan väl lösa det. 20 X är lika med 360. Så om, divid om vi dividerar det med 0,20 därför är det är multiplikation så motsatsen är no division. 0,20. Så har vi x bara kvar där. Så har vi... Och så har vi... Om man flyttar tecken där, alltså multiplicera med 10. Vi kan multiplicera det här med tio. med tio för att få bort decimaler. Så har vi 3600. Det är där med 2. har vi x, lika med 1800. Ungdomar finns i kommunen. Eh, där kanske ni har glömt men eh, utan miniräknare man kan man räkna faktiskt genom att få bort eh, decimaler i nämnaren genom att multiplicera antingen tio eller hundra, men jag har tiondelstal här. Eh, nollan har ingen betydelse där så jag har där därför jag multiplicerar det med tio. Se till att multiplicera nämnaren och täljaren så får ni den här. Så hälften var av 3600 så får ni 1800.